Ja, med Tommy Pretorius röst i bakgrunden här, så det är bara ett par minuter kvar till det är dags för Borås att ta emot Norrköping Dolphins. Danne, nu är det så här att det börjar bli tjatigt det här med rakare vinsten och raka vinsten. Så här. Ja. Vad är det svåraste för spelarna nu, tror du? Nej, jag tror att det, alltså på hemmaplan är inga problem. Vem kan inte motivera sig när det kommer en fullsatt arena? Det, jag tror bara att de njuter. Ja. Men nu är det ju inte lätt motstånd idag. Nej. Det har inte varit den sista heller, och idag tror jag att det är 50-50. Det tror du? Ja, så vi vinner efter förlängning med 4 poäng. Men det är som du säger, vi har ju sett det nu när man har varit den sista perioden, så är det precis som att nu kör vi igång, nu springer vi lite grann och så. Ja, jag tror att det finns någonting i lagkemin som gör att ingen vill ge sig. Det är alltid någon som tar större ansvar. Och jag menar, varför ska vi inte vinna idag? Vi har ju inte förlorat hela säsongen. Men det verkar jämnheten, verkar ju vara väldigt bra i år. Glädjen, tror jag. Jag tror idrott är ju det, ett lagspel, och de här killarna funkar ihop och de har roligt ihop. Så då vinner man ihop. Du som har lite inside information, laget är intakt idag? Laget är intakt. Vår finske vän Arne har varit lite krasslig, men han är kurant. Det är bara positivt rakt igenom. Vi måste ju ha vårt sedvanliga tips. Ja, jag sa ju att vi vinner med 4 poäng efter förlängning. Den du! Samt var inte rädd för att göra skador och köpa förfriskningar om du behöver. Vill man ha korv däremot, så har vi våra vanliga korvstånd. Och de är alltså separerade ifrån de övriga sorterna. Svedbanken här fyller alltså på klappjord idag. Nu har de flera platser, jag hoppas att du då har gitt. Thank you.
Då så, plockar ni fram era bollar. Gör er redo med era bollar i trögerkastet. Kör! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, 2, 1. Klart. Och det var en boll som kom. Är vi där? Ja, det blev den 20:e raka för Borås Basket idag. 84-73. Danne, vad var det som gjorde den här segern? Ja, det var Miller. 2 poäng i första halvlek. Leder ändå med 7.
Vi har alltid en dålig period, då hade vi den tredje. Vi gick åtta back där. Men sen finns det någonting, några vinnarskallar. Och sen Mike står vi Palme så också framme idag. Ja, McKnight, Ahonen. Ja, men allihop gör ett bra jobb. Och jag vet inte om det är något mentalt mot motståndarlaget att vi har 20 raka, men... Det är klart, jag måste sitta. Ja, på något sätt hjälper oss. Ja. Men vilken underbar publik. Underbart. 2800. Ja, det, vi har en sjätte spelare där, så att ja. Det är underbart. Du, vad är det som gör ibland det här med att de leder med 10-11 poäng och så går de andra i kapp? Ja, det är så lustigt, för att då kanske vi vilar... De vilar sina bättre, så att in sina bänkspelare. Då är det deras bänkspelare som gör att de kommer i kapp. Inte när vi spelar stjärnor mot stjärnor. Så det är någonting att de känner att det här ordnar sig. Och det har jag gjort 20 gånger. Ja, och det kan ordna sig 20 gånger också. Ja, det är otagbart. Tack så mycket. Tack, hej. But what do you think about the game? You sort of had a sort of short playing time, or like shorter than you normally have? I think it was a good game. I think a lot of times we tried to stick to our game plan, and Bros as a team, they're real good at finding their open people. They're real good at putting the ball in the basket, and you give them a centimeter, they take the whole meter from you. You give them a meter, they take the kilometer. You know, so. They hit open shots. We had slow rotations on defense, and some rebounding troubles down the stretch. Been kind of struggling as a team here a little bit lately, and we're just trying to find our way to get back on track. And coming here is never an easy thing to do, especially with the atmosphere that was around us today. Like I said, we gave it our all. We're gonna go back to the drawing board and get ready for the next game. Din känsla efter matchen så här nu, känner du frustration eller beskriv lite grann hur du känner? Of course, like you have a chance to win at the end, and you make a lot of mistakes that the other team punishes you for. You know, it's one thing to make mistakes, but when you're playing against a good team like this, if you make those mistakes, the silly mental mistakes, they punish you. And that's a little what I'm upset about. Not that they hit their shots, not that they, you know, did anything, or not that we didn't play hard. There's nothing to do with it. I think both teams out there were playing hard. Both teams were trying to win. I just think they made better decisions than we did at crucial times, crucial moments. And that was the outcome, was the difference. And obviously they shot a lot better than we did. Pat, vill du respondera? Du har ju också en känsla naturligtvis i kroppen. Du är lite mer, förmodligen lite mer euforisk än vad Paul känner. Vad beskriver hur du tänker? Jag tycker vi spelar en väldigt bra match. Framförallt vår gameplay defensiv. Jag tycker vi gjorde en bra match. 42% på 2 för Norrköping var bra. Det är en riktigt bra basketlag. Och jag tycker vi gjorde en väldigt stabil insats. Norrköping var fantastisk. Sista 2 minuter eller så. Tredje perioden, de spelade fantastiskt bra. Och jag tycker det var starkt att vara sett börja fjärde och ta över matchen igen. Så det är Mike satt en väldigt tuff skott. Han var fantastiskt bra idag. Mike Palm. Och varje match mot Norrköping, det är tuff. Det är små marginal, men vi gjorde en bra match. Som Paul sa, vi brukar ha vissa som step up och vinner matcher för oss, och de gjorde det idag. Så jag är otroligt glad att vi kunde vinna den här match. Fantastisk hemmapublik. Det är otroligt att spela och coacha i Boråshallen med den här stöd vi har från allihopa. Det är fantastiskt. Ken, what do you think about the game from your perspective? Sort of, you guys were hustling all the time. Sort of, didn't you ever get frustrating? Sort of, when you sort of couldn't get all the way. I think we stuck to our game plan defensively. I think Burroughs hit some big shots at the in the fourth quarter. And pulled away. It was a good game for 3 quarters for sure, defensively and offensively for us. But they just made some tough shots at the end. Jocke, du ser ledsen och besviken ut. Jag förstår att du är frustrerad och så där. Är det något särskilt som hänger över dina axlar? Det är lite för många mentala misstag. Vi är lite för långsamma i rotationerna i försvar. Vi gör inte riktigt det vi pratar om och vi lämnar öppna skott till fel skyttar. Och vi gör det lite för enkelt för Borås, och de är alldeles för bra lag. Så fort vi lämnar fel skyttar så straffar de oss direkt och det blir uppförsback. Och det är mentalt jobbigt att spela när vi inte gör som du har pratat om. Utan det behövs fortfarande lite bättre fokus genom hela matchen. Stundtals tycker jag vi spelar väldigt bra, men samtidigt så gör vi inte riktigt som coach har sagt till oss. Han har gått igenom det mer än tillräckligt inför match. Så jag förstår inte riktigt vad det sitter, varför
ja, de här misstagen kommer, utan det är någonting vi måste ta på som spelare och försöka göra bättre och bättre, och nu ska han kanske ta hem med som guldet i det. JJ, a tremendous game as usual. You had a kind of, we are spoiled now with your seeing you in Virginia, but it felt like you had a sort of slow start. Do you feel that way? Yeah, I think, you know, give North Shepherd credit. You know, I think they were playing good defense. You know, shots I normally make early on, I wasn't making, so I tried to do something else and get other guys the ball and try to see what I could do to help the team in the first half in another way. And then it kind of, some things opened up for me in the second half. You know, I feel good about the game, though, about this win, because North Shepherd is one of the top teams in the league. So, I mean, there's no question that to be able to get a win against them is good for us, you know, mentally and confidence-wise. So, yeah, happy with the win tonight. Really? För dig som var med och kom in i rotationen nu från förra årets frånvaro och så där, och nu in i startfemman och sådär och spelar matcher som och möter Norrköping, så här, hur känns det nu? Liksom, börjar du vänja dig till det, liksom, att i den lite större rollen som du har? Jag ser det inget märkvärdigt, det är inget jag tänker på, utan det är bara att jag går in och gör det jag ska och sen är det klart. Liksom. Vad känner du om matchen idag då? Vad sa du? Vad känner du om matchen idag då med 20? Det var en bra match. Det är ju en bra match tycker jag. Norrköping är ett tufft och bra lag som är tunga att möta. Men det gjorde en bra match och som Pat sa här, det var bra av oss att komma tillbaka där i fjärde perioden och ja, lyckas vinna. Tack så en person som ändrar din ton. Det känns som att det är snabba och precis.